Fjärden ligger blank som ett nybonat golv. Helvete. Vet ni vad? Är det någonting som jag tycker väldigt mycket om så är det, ska vi säga, svart och silver och rött. Och det är några av de komponenterna vi ska ha i dagens härliga spinnerbait. Vi ska göra en Flashabou spinnerbait. Flashabou är ett fantastiskt material. Man kan väl säga att det är ett lyxigare julgransglitter egentligen. Men det är vattenbeständigt. Och det är saltvattensbeständigt och det är ganska UV-beständigt också. Väldigt hållbart. Drygt och ger en fantastisk puls i vattnet. Vi behöver en spinnerbait-skalle. Och jag har valt då en fluorescerande röd 28 gram skalle med en 7/0-krok. Vi har valt silverblad. Colorado Deep Cut 8. Vi har valt ett Deep Cut Colorado 5-blad i svart metallic. Vi behöver en spinnarbygel 10 mm. Vi behöver 4 mm silverpärlor, nickel. Vi behöver Flashabou då såklart, holografiskt silver och ett svart, lite pearlsvart kan man säga. Vi behöver en 8 mm kula. Vi behöver en 7/0 trailerklok från Eagle Claw. Vi behöver bindtråd, sax, ett städ, whip finish-verktyg, superlim, Zappa Gap med pensel. Vi behöver lite silverglitter. Vi behöver en 7 mm fjädering. Jag blir ju galet törstig av det här. Det finns inget som är så gott som kallt kaffe. Not! Vi behöver silikonkrokstoppare och vi behöver 95 punds lekene. Då behöver vi behöver kroppen på det. Så, nu tar vi den här. Fäster den här på. Fäster den ordentligt som sitter som attan. Där så. Sen tar vi på pappa de här glasögonen. Jag börjar bli lite dålig syn va. Bindtråd. Stark bindtråd är bra. Kör vi på. Och då är det jätteviktigt med ett bra underarbete när du gör spinnerbaits. Eftersom gäddorna är väldigt duktiga på att slita sönder såna här. Då har vi då fäst på tråden här ganska väl. Det är viktigt, ju bättre underarbete ni har, desto längre kommer spinnaren att hålla. Då börjar vi med den här silverfärgade. Den flashar så hårt så att gäddorna blir bländade och blir förbannade och vill bara bita. Och då, nu ser det inte så kul ut när den är så här. Man bara, vad är det här för någon dreadlock som hänger här? Ding dong. Men om ni gör så här. Då blir det andra bullar på det här, ser ni. Och då är det så här, det här materialet är ganska dyrt, men kvaliteterna det har i vattnet när det pulserar och så och hållbarheten på det väger upp det alla dagar i veckan. Och jag skulle rekommendera er till att inte snåla på det här utan använd rikligt med material. Då kommer spinnaren simma bättre i vattnet, ger mer fisk och hålla längre. Sen tar vi fram det svarta. Det här är riktigt härligt liksom. Det är nästan lite sådär latexkläderskimmer på det liksom. Där är vi. Då gör vi så här va. Man kan väl säga att det kommer gå åt av 2 sådana här buntar kommer ni få ut mellan 3 till 4 spinnerbaits. Är ni lite snåla och binder bra så att ni får volym på det, då kan ni kanske göra 5. Men jag skulle rekommendera för mest volym och så att ni får ut ungefär 3 till 4 stycken på den här mängden. Så då gör jag så här. Tar vi ungefär så där mycket. Bara klipper av det så här. Det låter ju så härligt när man klipper. Och sen tar vi så. Så, då har vi det här. Så, den svarta. Så, binder vi på det. Och då gör jag så att jag binder det lite längre fram än på mitten på den här. Så att om vi säger att vi viker den här så här. Och ser att nu är de ungefär lika långa. Då hoppar jag bak lite grann så att det kommer lite mer längre fram. För det ska ju vikas över sen. Är ni med? Ja, binder vi in det här.
Och då inte för hårt på en gång, för vi ska sprida ut det här runt kroppen. Så ja. Nu kan vi dra på det lite grann. Det ser ut som en påsksmällare. Sen tar vi silvret. Det är samma sak där igen. Viker det. Det är nästan lika. Tar ni och flyttar bak lite grann så att det blir lite längre där fram än där bak. Då får ni mer volym på det, lite så här som ett paraplyform. Jag känner att det luktar Flashabou. Nu binder vi på det här i alla fall. Nog om det. Na, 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 Flashabou. Så, helt magiskt. Sen hittade jag en svart där. Den kan vi inte låta förgås. Den ska in också. Det är den här som kommer ge den där 15 kilos gäddan i stubbvassen nästa maj. Så har vi spridit ut det här ordentligt. Ja, det känns faktiskt så. Nu börjar det viktiga. Och verkligen fästa det här ordentligt. Annars kan det vara en gädda biter på den här så lossnar allt där. Så. Superglue. Zap-A-Gap. Så. Vrider den här så vi får det från alla håll. Och snåla inte med det här. Ju mer, bättre underarbete och ju bättre ni liksom har bundit och limmat, desto längre håller de. Det börjar låta som ett stort ark med liksom sån här klassiskt karbonpapper liksom. Kanske inte ni ens vet vad det är. Så, sen gör vi några härliga uppfinningsknutar utan verktyget. Typ 3 stycken. Klipp. Smuff. Tar vi lite mer. Zap-A-Gap. Där var själva kroppen färdig. Nu ser det inte så kul ut. Det här ser inte så kul ut. Men när den här simmar i vattnet sen så kommer det pulsera som attikan. Hej, jag heter Spinnebet. Jag kommer hjälpa er att fånga gäddor i sommar eller i vår eller i sen sommar, hösten eller så. Men nu ska jag sätta mig och torka, för jag har precis blivit limmad. Nu ska jag torka. Hej då! Ibland känns det som jag blir besatt liksom, utav, det är något väsen som kryper in i mig och börjar tala i tungor. Som nu då, nu var det så. Crazy faktiskt. Nu ska vi göra trailerkroken till den här. 7-0, egerklå. Stark, bra, vass, härlig, hållbar. Riktigt bra krok till det här. Testar vi den. Så. Bra. Och så kommer ihåg vad vi sa. Underarbetet är viktigt. Så att det sitter ordentligt. Så. Då ska vi köra på trailerkroken då. Så kommer vi köra både svart och silver. Tar vi ungefär en sån där liten bit. Och lägger där. Och så tar vi lite svart. Så lägger vi den där. Så. Svart och silver. Tar vi dem där. Så bara tar vi upp dem lite grann. Här kan vi blanda runt dem här. Så kommer det liksom bli lite härlig effekt. Vi kan till och med tapera dem lite grann. Det vill säga att vi drar ut dem lite olika. Så kommer de få lite mer fishy profil i vattnet när de simmar. Viker vi ihop den bara för att se någonstans var mitten är. Där ungefär i mitten. Binder vi på det här. Inte för hårt. Nu ska vi liksom sprida ut det här över hela krokskaftet. Så. Då binder vi det så långt fram vi kan mot kroköglat. Så långt fram vi kan. Och det är för att vi vill ha trycket från den här så att det blir liksom en volym på den. Så att den bulkar ihop så att det där kommer ge en pulserande effekt i vattnet sen när den åker omkring. Vi drar den genom naten och den där 15 kilos gäddan säger hej på er! Så, drar vi på det hårt. Underarbetet viktigt. Superlim måste vi ha. Zap-A-Gap. Så. Så. Vrider vi på den här så vi når botten också på. Så, drar vi på den. Sen kör vi på ett gäng till med varv här. För det, ju bättre underarbete ni har på den här, ju fler gäddtänder kommer den orka. Så, nu kör vi några whip finishar utan verktyget för det blir så
otroligt bulkigt när den här sticker ut där. Det blir liksom som man håller på och binder in Bob Marley eller någon med dreadlocks och sådär. Inte bra. Så kör vi 5-6 stycken. Så tar vi bara helt sonika och klipper av. Smaff. Och sen lite mer Zap-A-Gap. Så, då är trailerkroken klar. Ni ser ju vilken volym det blir liksom. Det här, den här när den åker i vattnet, det blir som en liten strömming som simmar liksom. Eller en löja eller en orsa eller någonting liksom där bakom. Då pulserar den. Ju mer volym ni får på det viset, desto mer kommer den att pulsera när ni spinner i handen. Så, sätter vi den där för att torka till lite. Nu ska vi då sätta på alla spinnarblad och allt det där. Då behöver vi en spinnarbygel, storlek 10 mm. Vi behöver ett svart, storlek 5 Deep Cut Colorado. Ett silver Deep Cut Colorado 8. Så, vi behöver 4 stycken 4 mm ihåliga metallpärlor i silver. Så. En röd liten pärla. Och sen behöver vi en 7 mm fjädring och ett 95 punds lekene. Så mycket. Där var de! Där har vi lekenet. Då börjar vi fästa på bladet på fjädringen och lekenet. Fjädring, på med bladet. Bra shine i det här. Så, då var det färdigt. Då börjar vi med att sätta på en 4 mm pärla. Sådär. Sen sätter vi på clevisisen eller spinnarbygeln. Så. Och så sätter vi på den där. Och då måste ni alltid tänka på att sätta på den rätt. Den kupade delen eller den färgade delen mot beteslåset eller huvudlinan. För den här ska ju spinna så här. Så den kupade delen alltid mot. Vänder ni på den, då kommer den inte simma alls. Utan då bara fladdrar den omkring. Liksom. 3 stycken 4 mm pärlor. För det är viktigt med avståndet mellan spinnarbladen så att ni får rätt turbulens i vattnet. Så. Så. Och sen så avslutar vi med en röd pärla. För vad som händer då när den här snurrar runt då kommer den röda blinka runt där. Det kan vara en huggpunkt. Gäddan kan tro att det är en gälbåge som hänger utanför på en liten mört eller någonting. Man kan locka lite extra. Så, sen ska vi böja till den här. Tar ni en rundtång. Fäster den ovanpå här. Och så låter ni ungefär 2 mm utan vajern sticka upp ovanför. Så böjer ni den här mot krokspetsen. Mot huvudet. Ordentligt. Viker runt den helt och hållet så att den nästan sticker upp ovanför. Ser ni det här? Det här kommer göra att ni kommer låsa den här öglan mycket, mycket bättre när ni har satt på lekenet. Nu sätter vi på lekenet. Så. Egentligen ska det här hålla. Men för att försäkra så får det lite snyggare. Om ni tar tången, viker runt där och så böjer ni över den här. I och med att ni då har böjt upp den ovanför så pressar den hårt här emot spinnararmen. Vilket gör att då kan inte den här hoppa ur. Utan den sitter fast. Sen då har vi nästa lilla gadget. Det är då man vill bestämma hur vinkeln på armen ska vara. För att det är inte alla som vill ha att det ska se ut så här som det gör när den är färdigköpt. Så här bred och stor. När trycket från spinnarbladen gör ju att den här armen kommer gå rakt så här. Och om ni ser positioneringen av huvudet och kroken, då lutar den lite neråt. Det kan vara bra om man kör igenom stubbas och allt möjligt, för då blir det mindre liksom, krokspetsarna blir mindre kontaktbara för vassen och gräset och nu vad det är ni kör igenom. Men krokegenskaperna kanske blir lite sämre. Så om ni då istället böjer upp den här lite grann, bara lite grann, så. Då när de här spinner, då är de ungefär i samma nivå. Vilket gör att när gäddan kommer och biter här så kommer ni kroka fisken lite bättre. Ett litet hack. Ni kan labba lite med det, men jag upplever att det kan vara fördelaktigt att göra så här ibland. Nu ska vi sätta på trailerkroken. Krokstoppare, då använder jag 2 sådana här. De här är gjorda i silikon. Och de klämmer till så att kroken inte kan hoppa ur. Men även om du använder 2 så får du kroken att sitta bättre. Den liksom sitter mer fast då.
Så, sätter vi på en krokstoppare så. Tar vi den här trailerkroken vi gjorde. Jag vet vissa som till och med de lackar lite extra med superlim på flashabon för att få mera liksom fjong i vattnet. Så att det blir mer taperad. Fäster ni på den här så. Där. Och så sätter vi på den sista, den här lilla härliga krokstopparen. Så. Nu sitter ju kroken här på plats. Om ni bara skulle ha haft en krokstoppare ovanpå, då skulle kroken ha vikts ner. Men nu sitter den där. Jag upplever att det gör att ni krokar lite bättre. Här har ni den! Jag skulle vilja säga att det här kan vara en riktig sommarplåga i strömmingstimmen eller löjningstimmen på ert favoritvatten. Testa det här mönstret. Jag lovar att det kommer hända grejer när ni slänger ut den här i vattnet. Och sen, vad så ni vet, kallt kaffe är fan inte gott. Skål på er!